Hej alla följare på YouTube. Jag tänkte bara säga att ni ska bojkotta dem som är kontantfria. Som är kontantfria i Sverige. Och det är kontanter som gäller, varken kort eller Swish. Och det här vill jag påminna er bara för att jag är med i en grupp som heter Bojkotta kontantfria affär och restauranger. Och cash is king. Så bara som ni vet, bojkotta allt med kort och Swish och betala kontant istället. Det var ett tips ifrån mig. Hej då!